بسم الله الرحمن الرحيم. إيجيتس دن نودريكس دن بارمهتيس نام. إنا أعطيناك الكوثر. في هار سانليغن يت دي غودا إي إيفر فلود. فصل لربك وانحر. بي därför till din herre och förrätta ditt offer. Inna shani'aka huwa al-abtar. Det är den som är full av hat mot dig som är utestängt från Guds nåd.